Mycket välkomna till EFN:s intervjuhörna kan vi väl kalla det. Vi har en gäst idag som har varit tveklöst en av höstens absoluta huvudpersoner får man säga. Eller hur, Ilmar Reepalu? Det är väl inte överdriva? Jag har haft väldigt stora möjligheter att föra fram ett budskap. Exakt, och denna huvudpersons roll grundar sig i att Ilmar har hållit i en välfärdsutredning, det här med vinster i välfärden, som är så enormt eldfängt ämne. Varför är det så? Det är självklart att det är väldigt mycket pengar som står på spel här. Och samtidigt är det en fråga som är djupt ideologiskt egentligen om hur vi ser på den skattefinansierade välfärden. Mm. Det här med att man får efter behov och ingen köper sig för och alla de där starka orden som finns i det här. Och sen är det ju så här att om vi tar den mest akuta delen, skolan. Mm. Vi har en självbild av den svenska skolan där till på sent 90-tal så vallfärdade folk från olika länder till Sverige för att titta på den svenska skolan. Mm. För att här hade vi de minsta skillnaderna mellan skolor, minst skillnader mellan elever och framförallt var vi det land som lyckades bäst med de elever som hade olika typer av svårigheter eller lärsvårigheter för att klara sig igenom skolan. Mm. Och från den här situationen, då, alltså sen som 2002-2003, då hade vi börjat sjunka, men vi var fortfarande bland de bästa i Europa på OECD-studierna. Och sen 2012, att vi ligger i botten. Inget annat land har sett att skolan har så drastiskt sjunkit. Och framförallt att det blir just de som har det svårast i skolan som misslyckas mest. Finns det en socialdemokratisk önskan att i någon mening vrida Sverige tillbaka? Ja, vi kan säga så här att det som händer just nu, det är att vi har ett haveri som innebär att de elever vars föräldrar inte är akademiker och har de dessutom utländsk bakgrund, så havererar de och får ingen som helst framtidstro. De havererar redan i skolan. Där börjar utanförskapet. Där börjar bekymren i de stadsdelar som nu drabbas av massa kriminalitet och elände. Där på något sätt är det att vi slår ut en ung generation. Och det här kommer vi att drabbas av i generationer framåt. Och det här är vår tids stora politiska misslyckande. Det är det stora traumat för oss idag. Och där är väl då alla partifärger medskyldiga får man väl säga. Ja, självklart är det. Vi kan väl säga så här att det som man gjorde när man körde skolan över till någonting som inte finns någon annanstans i världen. Jag ser ju hur en del såna här ekonomer och andra talar om att vi inför någon form av öststatssituation eller Venezuela eller vad det nu är för någonting. När vi gör det som finns i hela världen i övrigt. Inte någonstans i världen tillåter man att en skattefinansierad obligatorisk skolan ska drivas. Är du förvånad över att det här har kunnat drivas så långt ja, i Sverige? Ja, jag har ju suttit på, jag har varit SKLs ordförande och viceordförande under tiden och jobbat för att ändra det här. Mm. Men vi fick inte majoritet i riksdagen. Miljöpartiet, innan de gjorde avbön, så var ju de som stöttade att man skulle ha kvar det här. Det här var ju en rörelse då, Ilmar Reepalu, som även dina egna partivänner var med och introducerade i Sverige. Ja, det kan man säga på det här med det här New Public Management och det. 90-talet. Det var ju inte bara skolan. Jag menar, Socialdemokraterna har ju avreglerat väldigt mycket sen slutet på 80-talet. I sjukvården, ja visst. Det fanns väldigt mycket där. Så att marknadsstyrningen av Sverige bär ju lika mycket en röd som en blå partifärg. Men skolan är extrem på det här delet. Därför att skolan, det är ju där som du överhuvudtaget inte kan tala om en marknadsanalogi. Den som är kund som köper någonting, det är ju i så fall staten. Staten bestämmer skolpengen. Det är den kunden. Tycker du då, ska vi överhuvudtaget ha privata företag som lägger sig i svenska skolan? Ja, utan tvekan kan vi ha det. I Danmark har vi till exempel, Danmark har fler friskolor än 22% av skolorna i grundskolan är friskolor. De har fler än i Sverige, men tillåter ingen vinstutdelning. Så valfriheten finns ju. Så att en del drar den här slutsatsen att om du tar bort det här med vinstdrivet så försvinner valfriheten. Det gör den inte alls. Den fungerar lika bra i Danmark som i Sverige med valfrihet. Men däremot så sätter du in ett vinstdriv där du har dels en skolpeng som är alldeles felkonstruerad. Dels har du ett system. Så det är tekniska konstruktionen i Sverige som du egentligen vänder emot? Ja, det är flera saker. Det är skolpengen den ena och det är vem får tillgång till skolan. Mm. Den segregerade skolan är men ju på ett principiellt plan så menar du att man kan mycket väl förena valfrihet med en likvärdig skola? Ja, självklart kan jag göra det. Det är inte där problemet ligger. Nej, där ligger inte problemet. Ägnar sig inte alla företag i någon mening åt vinstjakt?
Nej, det gör de ju inte. Du har ju en väldigt stor sektor som är idéburen sektor. I Tyskland är 46% av all sjukvård är idéburen som inte är vinstdrivande. Holland är 40%. Så att vi lever i någon sorts bubbla här där vi tror att världen runt omkring oss ser ut på ett annat sätt än vad det gör. Mm. Hur stor andel av de privata företagen i välfärdssektorn bedömer du tjänar för mycket pengar? Ja, vi kan säga att när jag tittat på det, jag har ju gått igenom nu de företag som inom HVB-sidan till exempel på socialtjänsten, jag har tittat på LSS:en, jag har tittat på sjukvården, jag har tittat på skolan. Där jag jämför då tjänsteföretag med de företag som då har sina intäkter från samhället. På det totala, om vi räknar på olika sätt, ta det totala kapitalet. 7% på tjänstesektorn, 14% här. Räkna på egna kapitalet, som en del tycker att det är bra att räkna på, så ligger det på 12-13% på tjänstesektorn och ligger på 24-25% här. Alltså hela tiden dubbelt sökt. Och på det operativa kapitalet på skolan så ligger det på 30-34% i avkastning på operativt kapital. Alltså på hur du än mäter på det här så kommer du säga att här är det oerhört lönsamt. Människor som inte följer det här och kan det här i detalj, vilket ju gäller de flesta, de måste ju bli väldigt förvirrade. Jag kan väl ta ett konkret exempel då som Peje Emilsson skrev, grundare och ägare av Kunskapsskolan. Hans bolag omsatte 1 028 miljoner 2015, ett rörelseresultat på 41 miljoner. Och han menar då att enligt din definition så är 39 av de där 41 miljonerna övervinst. Så att kvar skulle bli 2 miljoner i vinst på 1 028. Och slutsatsen han levererade är att det hade varit hederligare att föreslå en avveckling direkt än att gå om vägen via vinstreglering. Alltså, har han helt fel när det gäller sitt eget bolag? Vi ska ju veta att när man nu för den här debatten så gör man ju det därför att man vet att väldigt många som läser förstår inte bakgrunden. Per Jemison har en koncern med en koncernredovisning. Pengarna, det jag talar om, det är vad som händer i de bolag som man kallar dotterbolag som driver själva verksamheten. Hur mycket pengar de betalar in till hans koncern och vad hans koncern väljer att lägga pengarna, hur han arbetar med finansiering och de delarna. Det har vi ju allt det där som har hetat räntesnurror och allt vad det varit. Den delen är så svår att hantera. Men Peje Emilsson, hur mycket pengar är det som ligger i den skolan som Peje Emilsson driver? Den skolan som framförallt har elever vars föräldrar är akademiker och har väldigt lite behov utav hjälp och stöd i skolan. Han kan driva den skolan på samma sätt som en kommun driver skolan, men han kan göra det med 20% färre lärartimmar. Han kan göra det med färre utbildade lärare och ändå ha ungefär samma resultat som de som driver skolor som har de barn som behöver hjälp och stöd, men de får lika mycket betalt. Det är ju det här som gör att man göder en sektor därför att man har en felaktig sammansättning utav eleverna i förhållande till den betalning man får. Har du hört någon invändning som du bedömer var relevant och möjligen begåvad? Ja, det är klart att på skolsidan så tycker jag att där tycker jag inte de har varit relevanta. Däremot kan jag se att det finns på andra delar. På sjukvårdsdelen är det faktiskt så att där ser det annorlunda ut, men där blandas det också in med 3-12-reglerna. Mm. Om man införde det som du skulle vilja, vilka konsekvenser skulle det få? Hur skulle företagen som berörs bete sig, tror du? Jag tror att det är så att de som driver företag på det här området, därför att det här kan jag få bäst avkastning på kapital, de skulle inte vara kvar den här delen. Men eftersom det här just nu är så att här kan jag faktiskt få maximal avkastning på kapital. Jag kan bygga en koncern utan egna pengar. Jag kan så fort bygga upp det egna kapitalet så att sen kan expandera. Kan du gissa hur stor andel av företagen? Jag tror att det framförallt är koncernerna som här skulle nog välja att successivt. De skulle göra om sin verksamhet med inkomstförvärv och den här delen. Mm. Men där skulle det faktiskt tonas ner. Den här snabba tillväxten där några få koncerner köper upp alla de där skolorna som skulle vara valfrihet. Och alla går in i samma koncept i en koncern. Så den kategori som hoppar av, det vore en önskvärd konsekvens? Jag ser inte. Jag ser att det hade varit en fördel, för att då slår vi vakt om valfriheten. Mm. Och jag tror inte att skolan mår bra av att man går från en offentlig situation som man kallar monopolsituation till någon privat som liknar oligopol eller monopolsituation. Mm. Vi ska runda av, Ilmar. Tror du att välfärden och vinsterna blir ett huvudnummer även i valet 2018?
Ja, som det ser ut, det är ju lite sorgset när man gör en utredning. Man hoppas att nu ska man få en debatt lite kunnigare. Och innan Moderaterna ens har öppnat den här boken så här, vi säger nej till det där. Mm. Alltså att ingen liksom kunde ens gå igenom. För att vi har tittat på hur det ser ut i de andra nordiska länderna. Vi har tittat på den historiska utvecklingen. Ja, vi lägger fram fast. Jo, men vi lägger fram fast. Tänk om vi hade då kunnat säga att titta på det här och se, kan vi hitta en gemensam plattform? Mm. Som på det sättet man gjorde på 60-talet när Folkpartiet drev igenom grundskolan i Sverige och liknande delar. Tänk om vi hade kunnat göra på det sättet. Ilmar Reepalu, det var trevligt, mycket trevligt till och med att du tittade förbi EFN. Och jag tror vi kan avsluta det här programmet med slutsatsen att är det någonting som kommer att ske i valrörelsen 2018 så har det med all säkerhet också med vinster i välfärden att göra. Tack ska du ha.